God fortsättning. Ni alla kan höra mig, tummarna upp från någon skärm där. Ja, jätte. Det är så fantastiskt att vara tillbaka. Kim och jag kom tillbaka från USA i tisdags. Vi hade en fantastisk ledighet. Jag måste säga att varje gång vi träffar med våra vuxna barn, det blir bättre än sista gången. Precis när jag tror inte det kan bli bättre, då vi träffade Caleb och hans fästmör, Vanessa, hennes pojkvän i Colorado, och firade jul tillsammans, fick mycket snö och mycket mat, för mycket mat kanske. Och sen, det är inte alltid, faktiskt nästan aldrig, att vi får besöka båda våra föräldrar och våra barn. För barnen bor på västra sidan av USA och min mamma och syster och Kims föräldrar och syster bor i Florida. Men den här gången tänkte vi ta tid att träffa alla, för vi vet inte hur många jul vi har kvar med dem. De blir äldre och äldre. Så då åkte vi till Florida och fick 4 olika covid-19-test för att försäkra att allt var okej innan vi träffade de äldre där. Och vi blev testade på väg ut till Florida. Och den var en riktigt bra jul tillsammans. Mycket skratt, mycket bredspel, igen mycket mat, men mycket tid tillsammans som var inte påskyndat. Bara att ta det lugnt och vara tillsammans med varandra. Så hoppas ni har haft en fin ledighet. Och trots covid gånger 2, våg nummer 2, att du är vid gott mod. Men om inte ska du bli uppmuntrad idag. Men innan vi börjar predikan och en hel ny predikanserie, vi har fått en liten nyhetsvideo från vår systerförsamling i Mexico City. Och vi är stolta över att International Churches of Christ är faktiskt precis det, international. Och vi befinner oss i mer än 160 olika länder, 600 olika församlingar. Och den i Mexico City är en av de största församlingar som vi har i vår kyrkofamilj. De har skickat oss en liten video av goda nyheter, så nu tillbaka till Reggie som ska visa oss den video, sen tillbaka för predikan. I'm Zach Fazio with Kidogo, and here is some great news from the International Churches of Christ in Mexico and Cuba. Over the last year, the churches in Mexico saw 305 people baptized and 149 people restored. That means 454 new brothers and sisters were added to the faith, many of them from the campus ministry. The Mexico City Church now has over 4,000 members, making it the second largest ICOC congregation in the world. Praise God. Despite some challenges in the past with church unity, the Mexican leaders were determined to stand strong together. They've held monthly training and relationship building sessions, and the churches are increasingly healthy. The daily video devotional series, produced on their YouTube channel, has seen friends and relatives subscribing and bringing more people closer to the church. 3 church leaders have seen their sons become disciples during the pandemic. The Mexico Campus Video Conference gathered more than 400 students for training, vision, and unity. It was inspiring. Nearby in Cuba, a brother offered to use his home for house church. That brother's neighbor, Jesus, heard the worship, and he ended up getting baptized a few weeks later. Jesus's wife was restored to the church, and Jesus's grandmother, at the age of 75, was baptized just a few days later. In all, there have been 5 baptisms and 1 restoration in La Habana, Cuba in 2020. Amidst all of this good news, we also thought it was important to mention some of the sad news because of the pandemic. So far, 17 of our brothers and sisters in Mexico have died because of the virus. These are difficult times, but we know God is still working. We believe God will continue to bless and carry us through this difficult time. Please continue praying for the churches, and thank you for joining us for another Good News Minute. Det är så bra att höra goda nyheter från våra bröder och systrar runt om i världen under en tid där vi är mer isolerade än vi brukar vara. Och jag är inspirerad att under covid-19 att de har hjälpt så många nya människor att bli kristna.
Men man också har en sorg att de har förlorat 17 bröder och systrar på grund av covid. Innan predikan idag ska vi ha en bön, både för dem i Mexico City och bara för dagen. Ska vi be tillsammans. Vår far och Gud, vi är så tacksamma för att vi kan samlas även på det här sättet. Vi är tacksamma att vi får dela ditt ord i ett land där vi har religiös frihet. Vi är tacksamma för våra bröder och systrar just nu i Mexico City. Och vi ber för de familjer som har förlorat en bror eller syster, mamma eller pappa. Att de ska känna din tröst och din närvaro. Samtidigt som vi ber att du ska beskydda de nya kristna. Att de kan kunna växa i tro och slå sina rötter i ditt ord. Gud, hjälp oss under 2021 att kunna nå ut och hitta något sätt att dela vårt liv och vår tro. Var som helst vi befinner oss. Att vi är inte helt isolerade även när vi är ute och handlar mat på något sätt, Gud. Hjälp oss att kunna nå ut och sprida det glada budskapet. Nu mer än någonsin behöver människor ljus i sitt liv. Och ge oss frimodighet och kärlek och medlidande. Vi ber nu Gud att det här blir din predikan och inte min. Och att ditt ord ska komma fram på ett sätt som bygger upp vår tro. För de som inte har en tro eller är sökande och vet inte vad de tror på. Att de ska höra din röst, att det här ska make sense. Och att de förstår att det är Gud som kallar och vill bygga en tro i mig just idag. Vi ger dig det här budskapet och den här dagen. Vi ber att du får all ära i Jesu namn. Amen. Vad vill du ärva? Vad lämnar du i arv? Den är dagens titel. Vad vill du ärva? Vad lämnar du i arv? Fråga nummer 2. Vad får vi i arv ändå? Det finns massa saker som vi får i arv som vi har ingen påverkan över. Vår DNA till exempel. Vissa förmågor eller brist på förmågor. Etnicitet. Vår kön. Jag är tacksam till mina föräldrar. Min pappa, han var jazzmusiker. Att jag ärvde en kärlek till musik och speciellt jazz. Jag ärvde från min mamma kärlek till böcker och att alltid försöka lära mig. Jag är tacksam för att från dem, de har sagt från barns ben att du är inte här på jorden bara för att göra dig själv lycklig. Utan du är här för att förbättra så gott du kan din omvärld. Det är inte bara, it's not about you. Jag är tacksam för att jag fick ärva den. Vad är det viktigaste att få i arv? Vad är det viktigaste att ge i arv? Den här var den dyrbaraste saken som Kim ärvde från sin mormor. En tillbringare som är jättegammal. Jag tror hon ärvde det från någon. Och det är någonting speciellt att det var inte någonting vi köpte själv. Även om vi köpte den från en antik handel. Att få den i arv, att det gick från familjen, från händer till händer. Och man tittar på den bara för att ställa sig, vad för slags middagar? Och vem drack ur den här? Och hur många av våra förfäder använde det här? Och till det kom till vårt hus här. Och nu har vi den och vi nästan aldrig använder den. Men det spelar ingen roll. Det gör det inte mindre värdefullt att vi nästan aldrig använder den. Det är faktiskt just därför att vi nästan aldrig använder den och vi är så tacksamma för att vi har den. Som en påminnelse att vi är en del av en längre historia. Och vi vill gärna bevara den här och ge den vidare så att den fortsätter. Vad vill du ärva? Vad lämnar du i arv? Idag ska vi studera en man som fick världens mest värdefulla arv. Och faktiskt hade förmågan att lämna det mest värdefulla arvet bakom sig till att ge vidare till nästa generationer. Vi ska också börja en ny predikningsserie. Här i Kristi församling vi har som tradition, det är inte en lag från Gud, men vi vill vara balanserat i hur vi undervisar Bibeln till våra gäster och till församlingen. Så det har varit vår sedvana att ta en tredjedel av året och tillbringa den att undervisa någonting från evangelierna. En tredjedel av året att undervisa från breven i Nya testamentet. Och det handlar om kyrkolivet efter människor blev kristna. Men sen också en tredjedel i gamla testamentet. Så att vi inte försummar vad det faktiskt mer än 2/3 av Bibeln. Och många människor vill inte gräva i gamla testamentet. De utgår ifrån det urtråkigt, det är lastgammal. Men Nya testamentet är gammal. Och om den är gammal, hur gammal kan gamla testamentet vara? Och det förstår jag. Men nu är det dags för att gräva in i gamla testamentet.
Så predikningsserie heter att förnyas i livets öken. Att förnyas i livets öken. Det kommer att vara en predikningsserie utifrån andra till och med 5:e Moseboken och även Josua kapitel 1. Vi är mitt i covid-19 våg 2, gånger 2. Och det känns nästan mer utmanande om man har haft lite frihet och sen behövde dra tillbaka den. Nästan som om man var en fånge i flera år och fick komma ut på permission i en månad och sen plötsligt blev fängslad igen. Den är som en slags känslomässig och andlig öken kan det kännas som. Vissa människor trivs med det här och jag förstår det. Jag pratar med några som tänker, vad skönt att jag behöver inte pendla till jobbet varje dag. Men det ändå är någonting påfrestande med att landskapet inte ändrar sig. Vi är i samma landskap, vår lägenhet eller vår villa eller vad det än är, dag efter dag. Ditt hemkontor eller i många fall köksbordet är ditt hemkontor. Samma människor omkring dig hela tiden, även om de är nära och kära. Att se samma människor hela tiden kan vara lite påfrestande. Inga resor. Vi hade tur att vi fick resa till USA, men den har stängts ner väldigt mycket. Samma promenad varje dag, samma runden runt grannskapet eller samma utegym att träna för du kan inte träna på ditt gym längre. Det kan vara samma restaurang, alltså ditt eget kök är restaurangen nu för tiden. Och kanske du är en av dem försöker komma på nya recept för att göra det lite livligare hemma. Men ändå, det kan kännas som en öken. Israeliterna hade en längre tid i öken i Gamla testamentet strax efter de blev befriade från slaveri i Egypten. De hade varit slavar där i över 400 år. Sen skickade Gud en befriare, Mose, väldigt känd person i Gamla testamentet. Och han ledde dem ut ur Egypten, men in i öknen. Där de var på någon nomadisk vandring i 40 år där. Och de hade samma landskap dag efter dag. En öken är vacker första 2-3 dagar man besöker den. Men om man är där flera månader det blir ganska tråkigt. Flera år, 40 år. Det var samma landskap. Otroligt. Inte bara det, men de hade samma mat. Dag in, dag ut. Manna och vaktlar. Samma mat. Dag in, samma dryck. Vatten. Wow, spännande. Samma sällskap. Samma tält. Även samma kläder. Det var en av sakerna som Gud underströk hur han tog hand om dem. Att deras sandaler slets inte ut. Jag menar, tänk att du hade samma kläderbyte på dig i 40 år. Så, vi tänkte i ledargruppen, eftersom det är tiden att tillbringa tid i Gamla testamentet, vilken tid kan likna på något sätt någonting relevant för det som vi går igenom just nu? Vår covid-ökenvandring. Så vi ska studera hur Gud förnyade deras tro, trots att de var i en öken. Trots att det var utmanande omständigheter och inte uppmuntrande alls. Hur fick deras tro växa fram? Slå upp Romarbrevet kapitel 15. Romarbrevet kapitel 15. Och det är en av de verserna i Nya testamentet som förklarar varför vi behöver Gamla testamentet. Och en speciell utrop till våra yngre människor som är med idag som kanske tänker, det är tråkigt. Jag lovar dig, du kommer att se hur spännande de här historierna är i Gamla testamentet. Hur relevanta de är, hur de kan ha med spänning mellan bröder och systrar i familjen och grupptryck och massa saker och sexuell frestelse, så många saker som är relevanta för vår tid idag. Gamla testamentet vi är uppmuntrade att studera den i Romarbrevet 15, vers 4, står det här. Allt som har skrivits tidigare är skrivet till vår undervisning för att vi ska bevara vårt hopp genom den uthållighet och tröst som skrifterna ger. Det som var skrivet tidigare, han hänvisar till Gamla testamentet, Paulus som skrev det här brevet i Nya testamentet. Och han sa att det som skrevs tidigare i Gamla testamentet är bra för att bevara vårt hopp genom att den ger oss uthållighet och tröst.
Och du kommer att se exakt hur den sker med den historien vi kommer att studera idag. Titta nästa brev efter Romarbrevet, första Korintierbrevet kapitel 10. Här är en annan påminnelse, lite mer utmanande påminnelse och varför vi behöver Gamla testamentet. Och just det här stycket, Paulus skrev till en församling som höll på att bli splittrad, delar upp sig. De hade massa problem med enighet i församlingen och äktenskap och massa saker. Och så han drar fram det här exemplet, det som vi kommer att studera i öknen. Och han använder det som ett exempel att undervisa kyrkan flera tusen år senare. Så han ser hur relevant de här exemplen från Gamla testamentet är. Första Korintierbrevet 10, vers 1. Bröder, jag vill att ni ska veta att alla våra fäder var under molnskyn. Att alla gick genom havet. Och alla blev de döpta i molnskyn och havet till gemenskapen Mose. Alla åt de samma andliga mat och alla drack de samma andliga dryck. De drack ur en andlig klippa som fyllde dem och den klippan var Kristus. Men de flesta av dem hade Gud inte behag till, utan de föll och låg utspridda i öknen. Det som hände dem har blivit ett varnande exempel för oss. För att vi inte ska ha begär till det onda som de hade. Bli inte heller avgudadyrkare som några av dem. Som det står skrivet, folket satte sig för att äta och dricka och sedan reste sig för att roa sig. Vi ska inte heller begå sexuell synd som några av dem gjorde. På en enda dag föll 23 000. Och vi ska inte fresta Kristus som några av dem gjorde. De dödades av ormar. Klaga inte heller som några av dem gjorde. De dödades av fördärvaren. Det som hände dem är exempel och det skrevs ner för att varna oss som var världens slut in på oss. Som sagt, den är mer utmanande orsak varför vi ska studera Gamla testamentet. Och jag vill gärna lära mig från andra människors misstag, andra människors smärtor och olyckor så att jag kan undvika dem själv. Och han säger här, Paulus igen, skriver att det som skrevs ner som vi kommer att studera är inte bara för uthållighet och tröst så att vi kan bevara vårt hopp som är superpositivt och det kommer vi att upptäcka idag. Men det är också ett varnande exempel för de som inte var trofasta. Vad hände? Hur de gav efter för frestelser och vilken form Satan angrep människor då. För Satan har inte ändrat sin strategi. Vi kan lära oss massor genom att se hur Gud interagerade med sitt folk. Bevarade dem, kämpade för dem, men också lät dem kämpa själv för att lära sig saker och ting. Det som du kan slå vad om när vi studerar den här ökenvandringen, hur Gud förnyade deras tro i öknen, att när vi går igenom livets öken, även nu, andliga öken, känslomässiga öken, livets öken, vi alla vet vad vi talar om här. Antingen går man igenom en förnyelse i öknen eller en förruttnelse i sin tro. Och vi vill inte att vi lider förruttnelse. Vi vill att när vi går igenom de här tiderna i öknen att det är en förnyelse. Men det är i Bibeln, de här två stycken, Romar 15, första Korintier 10, visar att antingen det var en förnyelse, det var någonting som bevarade människors hopp och gav dem uthållighet och tröst. Eller de var inte till Guds behag och de föll i öknen och de gav efter för begär och ego och stolthet, förruttnelse. Vi vill inte den vägen. Vi vill förnyelse. Så dagens predikan är en introduktion till predikningsserie att förnyas i livets öken. Och det äger rum, det som vi kommer att studera, 430 år före uttaget och vandringen i öknen började. Vi ska börja med en man som levde ungefär 4000 år sedan. Josef heter han. Hans liv upptar första Moseboken kapitel 37 hela vägen till sista kapitlet, kapitel 50. Ungefär 25% av första Moseboken handlar om Josef. Men för ni som inte känner till hans historia, och som jag sa tidigare, de historierna i Gamla testamentet är hur spännande som helst. Det är faktiskt en riktigt god bok, även om man inte var religiös. Det är spännande. Och just den här historien om Josef var så spännande och aktuellt och hade så många saker vi kan relatera oss till idag. De har gjort flera film som blev populära om hans liv.
Om du inte känner till hans historia ska jag summera och försöka berätta som jag kan tänka mig israeliterna berättade för deras barn innan det blev nedskrivet. Josef var det 12:e av 13 barn. Föreställ dig det, bara den. Att vara i en familj med 12 syskon. Han var nummer 12 och han hade en yngre bror. Han var hans fars favorit, så hans far särbehandlade honom. Och favoritismen, för ni som har lidit av den på arbetsplatsen eller i familjen vet hur hemsk den är. Både att vara den som är favoriten och att inte vara den. Så att se hur den spelar ut, det är otroligt intressant. Men hans pappa har lät göra en hel lång, mycket dyr dräkt åt honom. Som ingen av hans bröder fick. Och det var många färger, jättefin. Och han paraderade runt omkring med den framför sina bröder för att visa vad han hade fått. Och utöver det så hade han några speciella drömmar där han hade makt över sina bröder. Och de kom inför honom och byggde ner sig för honom. Men dumt nog var han, för han berättade för sina bröder, hej, gissa vad jag har drömt. Ni har kommit och byggt er framför mig. Och det gjorde honom inte alls populär med sina bröder. Faktiskt hatade de honom. Och en dag tog de tillfället i akt när han var ute i fältet för att träffa dem där och ge dem lite mat. Att de sålde honom som slav till en karavan med ismaeliterna som höll på att åka förbi. Och de var på väg till Egypten för att sälja slavar där. Långt borta. Så hans bröder ljög för sin far Jakob. För de visste här Josef var favoriten. De ljög för pappan och sa, hej, han blev dödad av vilda djur ute på fältet. Josef blev slav till Potifar i Egypten. En mäktig hovman och befälhavare för faraos livvakterna. Josef var en snygging. Och det står i Bibeln att han var välväxt och såg bra ut. Han var en riktig snygging, vältränad. Han hade hela rubbet. Och hans mästares fru, Potifars fru, kunde inte motstå. Så försöker Potifars fru förföra Josef gång på gång på gång. Men han är trofast till Gud och sin mästare Potifar och begår inte äktenskapsbrott. Men Potifars fru blir så frustrerad och så arg att hon gör ett falskt anklagelse mot honom att han hade försökt att våldta henne. Potifar tror henne och slänger Josef i fängelse. Orättvist behandlat, orättvist anklagad. Den som har varit trofast när han kunde ha begått äktenskapsbrott. Men istället för att bli bitter i fängelse, och han satt där fast i flera år, 4, 5, 6 år. Han var där ett bra tag. Istället för att bli bitter så började han känna de andra fångarna. Och det här beteendet imponerade den som ledde föreståndaren för fängelset så mycket att han gav ansvar för Josef för alla andra fångar i fängelset. Gud gav Josef också förmågan att tolka drömmar och att förutse framtiden. Gud gav farao under samma tid några jättebesvärliga drömmar och ingen av hans småmän i hela Egypten kunde tolka dem för honom. Faraos överste munskänk, tror jag det heter, hade träffat Josef i fängelse och kände till hans förmåga att tolka drömmar och han berättade det här för farao. Farao kallade Josef ut ur fängelse och berättade för honom de här besvärliga drömmar som ingen småmän kunde tyda. Så Josef tolkar den åt farao. Och på det sättet han räddar Egypten från massvält och död. Farao är så imponerad av Josef och tacksam till honom. Här är en citat av vad han sa efter han såg att tydningen av drömmarna var sanna. Eftersom Gud har uppenbarat allt detta för dig så finns det ingen som är så förståndig och vis som du. Du ska styra över mitt hus. Det här är farao som talar nu. Och allt mitt folk ska rätta sig efter dina befallningar. Hela Egypten talar vi om nu. Bara när det gäller tronen ska jag vara högre än du. Se, jag sätter dig över hela Egyptens land. Första Moseboken kapitel 41. Och Josef var en mycket rättfärdig och god ledare för folket. Han använde sin makt för att hjälpa andra. Inte för att bli högfärdig och barsk mot andra och roffa åt sig själv.
Han använde det på ett rättfärdigt sätt för att rädda andra människor. Men det här samma massvält som drabbade Egypten drabbade hemlandet där Josefs far och hans elaka bröder bodde. Egypten var förberedd för massvält, men massor av säd förvarade. Och tack vare Josefs råd, han hade rådat dem att göra det. Josefs bröder reser till Egypten för de fick höra att det finns säd där, det finns mat man kunde köpa. Och de gjorde det så att de inte svälte ihjäl. Det var Josef själv som faktiskt sålde säd till alla som kom från utlandet. Josefs bröder kom in i salen, kände inte igen honom. När de byggde sig ner för honom, en uppfyllelse av drömmen som Josef hade haft många år tidigare. De kände inte igen honom. Och här var ett utmärkt tillfälle för Josef att hämnas på sina bröder. Han hade makt över dem, de höll på att svälta ihjäl, han kunde hålla tillbaka mat, han kunde ha fängslat dem, han kunde ha avrättat dem. Istället, han sålde dem säd. Och han gav inte bort vem han var. Han avslöjar vem han är bara av andra resan när bröderna kommer tillbaka för att köpa mer säd. Och han omfamnar dem, det finns många detaljer vi går inte in på här. Han gråter över dem och han serverar dem en fantastisk måltid. Till sist påverkar Josef hela hans släkt och hans gamla far Jakob att komma som flyktingar till Egypten så att de undvek att svälta ihjäl i hemlandet. Och de kommer, cirka 70 personer, och bosätter sig i Goshen i Egypten. Josefs far Jakob hade länge trott att hans mest älskade son Josef var död. Han brast i gråt av tacksamhet när han fick se sin son Josef vid liv efter 30 år. Han fick leva förenad med honom ytterligare 17 år i Egypten innan han dog. Och där tar vi upp historien i första Moseboken kapitel 49. Första Moseboken kapitel 49. Och det är dags för Jakob. Nu har han varit tillsammans med sin älskade son igen i Egypten i 17 år. Och han är riktigt gammal och det är dags att dö. Första Moseboken kapitel 49. Vers 29. Sedan befallde han dem, Jakob här, och sade: jag ska nu samlas till mitt folk. Begrav mig hos mina fäder i grottan på hittiten Efrons mark. I grottan vid fältet i Makpela, mitt emot Mamre i Kanans land. Den som Abraham köpte till gravplats av hittiten Efron. Där begravdes Abraham och hans hustru Sara. Där begravdes Isak och hans hustru Rebecka. Och där har jag själv begravt Lea i grottan på marken som köptes av hittiterna. När Jakob hade gett sina söner dessa befallningar drog han upp fötterna i sängen och han gav upp anden och samlades till sitt folk. Hoppa ner till kapitel 50, vers 7. Kapitel 50, vers 7. Då reste Josef för att begrava sin far och faraos alla tjänare reste med honom. De äldste vid hans hov och alla de äldste i Egyptens land. Dessutom allt Josefs husfolk och hans bröder och hans fars husfolk. Bara sina små barn, sina får och sina kor lämnade de kvar i landet Goshen. Både vagnar och ryttare reste tillsammans med honom och det var en mycket stor skara. Så dog Jakob, Josefs far, efter de hade varit förenade i 17 år, där han trodde hans son var död. Men då går ett par decennier och det är dags för Josef själv att dö. Och vi tar upp den i första Moseboken 50, vers 22. Josef bodde kvar i Egypten med sin fars husfolk och han blev 110 år. Josef fick se Efraims barn till tredje led. Även Manassas son Makirs barn lades i Josefs knä när de föddes. Och Josef sa till sina bröder: jag dör, men Gud ska se till er och föra er från detta land till det land som han lovat med ed åt Abraham, Isak och Jakob. Och Josef tog ed av Israels söner och sa: när Gud ser till er, för då mina ben härifrån. Josef dog när han var 110 år. Och man balsamerade honom och lade honom i en kista i Egypten. Så dog Josef. Och Josefs söner och hans bröders söner bodde kvar i Egypten 400 år till.
Slå upp Hebreerbrevet kapitel 11. Hebreerbrevet kapitel 11, Nya testamentet nu. Och många gånger vi får ännu klarare förståelse för saker som hände i Gamla testamentet om de blir omnämnda i Nya testamentet. Och här är inte ett undantag. Faktiskt, det gav mig en otrolig insikt om Josef och vad var så värdefullt. Vad var det arv som han ville få? Och vad var det arv som han ville lämna? Vad var viktigaste arvet för honom att få? Och det viktigaste att ge vidare. Vi tar reda på den i Hebreerbrevet kapitel 11. I detta kapitel, Hebreerbrevet kapitel 11, valde Gud ut bara några få män och kvinnor från världens historia som troshjältar. Josef är en av dem. Och när jag betraktar hela Josefs liv, allt vad han hade gjort, hur han var frestad i fängelse och höll sig trofast, hur han inte blev bitter, hur han var trofast hans mästare Potifar och var en fantastisk slav åt honom, hur han tjänade farao och missbrukade inte sin makt alls, hur han räddade sina bröder och inte tog hämnd på dem. Så många saker, hur han dog trofast och allt det här. Jag tyckte det var väldigt konstigt, märkligt, att det är inte någon av de sakerna som Gud berömmer när det gäller Josefs tro. Han är nämnd bara i en vers här i troshjältars kapitel. Och det nämns en sak som jag skulle inte ha tänkt var det viktigaste. Men det tycker Gud. Hebreerbrevet kapitel 11, vers 22. I tron påminde Josef på sin dödsbädd om Israels barns uttåg och gav befallningar om vad som skulle ske med hans ben. Vilken konstig sak att få beröm för av alla troshandlingar han hade gjort som verkar för mig så stora. Den är den som Gud lyfter fram. Ja, Josefs tro vill jag berömma faktiskt. I tron påminde Josef på sin dödsbädd om Israels barns uttåg och gav befallning om vad som skulle ske med hans ben. Aha. Den troshandlingen tyckte Gud var störst. Helt otroligt. Jakob hade önskat samma sak. Hans far. Han sa, begrava mig i det land som Gud hade lovat min far Abraham. Det var hur han dog också. Det var superviktigt för Jakob också där han begravdes. Varför var detta så viktigt för både Jakob och Josef? Detta var en bekräftelse på deras starka övertygelse att Gud skulle hålla sitt löfte till Abraham. Gud lovade dem det land där de begravdes, inte Egypten där de befann sig. Trots att det verkade som Gud hade äntligen glömt sitt löfte, det hade gått 3-4 generationer som han lovade Abraham. Eller Gud hade ändrat sig och bestämt sig nu, Egypten är mycket mer bördig mark, den är lite finare folk, bättre floder och allting. Men just den här var en otrolig bekräftelse av Abrahams, Isaks tro. Men det som jag tyckte är speciellt varför han fick beröm var deras tro på Guds löften var lika stark som om Gud hade direkt lovat dem det löftet. Det var inte flera generationer gammalt för dem. Det är mitt levande Gud nu. Han är med mig nu. Det här löftet gäller mig direkt. Och det är en utmaning för oss när vi läser Bibeln. Det var något löfte för dem, jag vet att det gäller mig. Men jag menar, känns det som om det här löftet skrevs till mig? Jag sitter här vid mitt skrivbord, det är Gud som skriver till mig nu. Den är varför, tror jag, han fick beröm. Vad Josef hade fått i arv var Abrahams, Isaks och Jakobs tro. Det är det som han hade fått i arv. De hade lämnat i arv till Josef en fast förvisning om Guds uppfyllelse av alla sina löften. Det är det mest värdefulla arvet för att det gav Josef. Tänk vad hans tro, han blev förnyad gång på gång när han gick igenom utmaningar i sitt långa liv. Och läs den själv under veckan. Gå tillbaka och läs första Moseboken kapitel 37-50 för att se allt vad Josef gick igenom. Men du ser hur värdefullt det här arvet var när du ser vilken förmågor det gav honom. Nummer 1,
Det gav honom uthållighet, precis som Romarbrevet sa. Det här historien skulle ge oss. Det gav honom uthållighet när han plågades under en mycket lång tid. Det arvet som han fick, tron av Abraham, Isak och Jakob, också gav honom beskydd mot bitterhet till sina bröder som sålde honom som slav. Det bevarade honom mot bitterhet mot Potifar och hans fru. När han falskt anklagades och slängdes i fängelse. Hur många människor blir uppätna av bitterhet i deras relationer, eller snarare söndra relationer? Och de har ingen beskydd mot dem. En Abrahams, Isaks och Jakobs tro bevarar en från bitterhet. Det här arvet också gav honom ödmjukhet och medlidande. Vem vill inte ha de här karaktärsdragen? När han fick makten från farao, istället för att använda det för sig själv och framhäva sig själv och för sin egen sak, istället för att bli högmodig och elak, han fick ödmjukhet och medlidande för människor. En annat arv han fick från den här Abrahams, Isaks och Jakobs tro var förmågan att förlåta och försona med sina bröder. Vem vill inte ha det? Vem har inte behov för försoning på arbetsplatsen, kanske i familjen, i grannskapet, bland släktingar? Men vem har förmågan och styrkan att kunna göra det? Det är inte nog med det. Det här arvet som han fick, Abrahams, Isak och Jakobs tro som han fick i arv, gav honom ett positivt och trosfyllt perspektiv av allt som hände honom i livet. Trots att det var hemska saker. Han var förföljd. Han blev såld som slav av sina bröder. Hur dysfunktionell är inte det som familj? Han levde som slav trots att han var från en privilegierad familj och han falskt anklagad, levde i fängelse. Massa saker som hände honom. Men han har ett positivt och trosfyllt perspektiv tack vare det här tron, det här arvet han fick av allt som hände honom. Han faktiskt kunde se mening i allt som hände honom. Ett citat från första Moseboken 50, vers 20. När han förklarar för sina bröder som var jätterädda för honom efter pappan hade dött, tänkte de nu ska han hämnas på oss för pappan är inte här längre och han har rätt till det. Vi gjorde så många hemska saker mot Josef. Istället förklarar han för dem, ni menade ont mot mig, men Gud har menat något gott genom det för att bevara många människor vid liv. Det var hans trosarv som gav honom det här positiva, trosfyllda perspektivet. Och viktigast av allt, det här arvet som han fick, Abrahams, Isaks och Jakobs tro. Viktigast av allt var att den tro han ärvde förvandlade honom till att vara ett mäktigt verktyg i Guds händer för gott för mänskligheten. Det var en av sakerna som verkligen drog mig till att bli kristen. När jag förstod Jesu budskap, när jag läste bergspredikan, Matteus kapitel 5, 6, 7 och jag ser hur Jesus levde, jag tänkte, om jag lever på det här sättet kan jag göra världen verkligen bättre. Och det var en del av det arvet jag hade fått från mina föräldrar. Gör världen bättre. Jag tänkte att det finns ingen politisk person, ingen ledare i världen som har en bättre plan än det som Jesus har här. Men det börjar med mig. Jag måste vara villig att imitera honom och sen kalla andra att imitera honom med mig. Den är den mäktigaste lösningen för gott för mänskligheten vi har. Och om du inte tror det, jag lovar dig, läs Matteus kapitel 5, kapitel 6, kapitel 7. Det tar dig hela 15 minuter. Och du ska se, det här budet skulle förvandla hela världen. Men vad lämnade Jesus, eller inte Jesus, Josef i arv? Vad lämnade han? Det är det som han fick i arv, var Abrahams, Isak och Jakobs tro. Kom ihåg, han sa i första Moseboken 50, vers 25. När Gud ser till er, för då mina ben härifrån. Hade du tänkt, ni som kan Bibeln ett tag, det här var de sista ord som Guds folk hörde från Gud i 400 år. Då var det tyst tills Gud kallade Mose 400 år senare. Så de orden från Josef var de sista ord de fick höra från Gud. De balsamerade Josef och lade honom i en kista. Och de balsamerade för att bevara hans kropp, för de trodde att han ska begravas någon gång i framtiden. Precis det han sa i Kanaan, det landet som Gud hade lovat. De lade honom i en kista i väntan på den dagen de skulle föras ut ur Egypten. De förökade sig och blev de här sönerna till
Josef och hans bröder blev de 12 stammar i Israel. Och de växte och växte. Och faktiskt, de växte så mycket att de blev ett hot till Egypterna. För att de växte så mycket. Och en ny farao som inte kände till Josef och vad han hade gjort kom till makten. Och han satte arbetsledare över dem och tvingade dem till att bli slavar. Egypterna gjorde livet mycket svårt för israeliterna genom hårt arbete och med murbruk, tegel och på fälten. För att underkuva israeliterna ännu mer befallde farao att alla pojkar som föddes till israeliterna ska dödas. Det är barnmord av alla pojkar. Hemskt förtryck. Det var mycket hårt. Och Josefs grav blev kvar under alla dessa år. Faktiskt, det finns arkeologiskt belägg som de sista 15 år, de har upptäckt en del gravar som var faraogravar och en av dem var helt annorlunda och verkar ha hebreisk skrift och talar om Habiru som är väldigt speciell och avsedd åt sig själv. Så jag kan inte gå in på det nu, men det är fascinerande. Jag tror de har faktiskt hittat det gamla stället där de lade kistan för Josef. Hans grav blev kvar alla dessa år. Alla dessa svåra år. Hur dessa sista år av Josef måste ha varit det som håller israeliterna vid hopp under alla dessa år. Under deras värsta år i slaveri. Och när deras pojkar blev mördade i tusentals. Var gång en israelit slav gick förbi Josefs grav tändes en gnista hopp om Guds kommande räddning. Och när det var som svårast och de bara tittade där på Josefs grav måste de tänka ja. Och sen kanske tro blev svag. Så många år, 400 år. Och Josef, när ska vi ta dina ben härifrån? Men det var någonting som förankrade dem. Det var ett arv som han gav vidare. Han var helt övertygad att Gud ska befria sitt folk. Och hans sista ord var ett arv till alla de kommande generationerna för att ge dem hopp under deras svåraste tiderna. Stå upp andra Moseboken kapitel 13. Andra Moseboken kapitel 13. Äntligen kom den dagen för Israels räddning. Det var det här påsklammet blödet som ströks över dörrlinten där för att bevara alla dem i Israel från dödsängeln. Mitt på natten kom den här dödsängeln över Egypten och tog död på alla förstfödda söner i hela Egypten. Israeliterna skånades för de var med Gud och de hade strukit det här blodet av påsklammet som var en symbol av Jesus i kommande tider. De tvingades, israeliterna, lämna Egypten mitt på natten. Så mycket bråttom hade de fick inte ens blanda surdeg in i deras bröd. Så det var unleavened bread sedan den tiden. Det var så mycket skrik. Människor sörjde och skrek och massa hemska saker du kunde höra över hela Egypten. Kaos, bråttom, oordning, panik. Springande hit och dit. Sedan du är där och allt verkar som, vad händer? Vi förlorar allt vi känner på en natt. Nu tvingas vi ut. Hur ska det här funka? Sedan ser du Mose och en vagn bredvid honom. Och när du kommer lite närmare, du inser att det här är Josefs kista. Vilket hopp. Andra Moseboken 13, vers 19. Och Mose tog med sig Josefs ben. För Josef hade tagit en ed av Israels barn och sagt: när Gud ser till er, ta då mina ben härifrån. Mose tog Josefs ben. Han kom ihåg den. 400 år tidigare hade han sagt den och sen dött. Och hans ord hade hängt i luften som ett arv för hela Israel hänga sin tro på. Att vara säker på Israels Gud. Att Abrahams tro, Isaks tro, Jakobs tro, Josefs tro är nu min tro. Och de hängde på den. Så vad som verkade som hemsk panik, kaos, förlora hela det liv som vi känner. Vi har växt upp här, våra föräldrar. Och så länge tillbaka som 400 år tillbaka, det har varit vårt hem. Och nu vi förlorar allt. Och vart ska vi ut i öknen? Vad är det här? Mitt i vad som verkade som helt fel. Var det visade sig, jag är mitt i Guds vilja. Enligt hans plan. Det är en trofast uppfyllelse av sitt löfte till Abraham.
Tänk den insikten. Nej, det här är inte kaos. Det här är inte panik. Det här är inte fel. Det kunde inte vara mer rätt. Helt rätt. Och vi är mitt i Guds vilja. Och Josef lämnade i arv var hans orubbliga tro på Guds löfte. Och han vill föra det vidare så att det blir dina löften och mina löften. Precis som om Gud hade talat direkt till dig. Guds löfte var inte längre Abraham, Isak och Jakob, utan Josefs personliga löfte. Och människor hängde sin tro på det. Vilket arv förde han vidare. Josef visste inte under sitt liv vart han var på väg. Det är så många kapitel där som han visste inte alls vart han var på väg. Men han visste vem som var med honom på vägen. Abrahams, Isaks och Jakobs Gud. Josef visste inte vad Guds plan var till slutet. Då det gick upp för honom. Men det var till slut. Men han visste, han kände Abrahams, Isaks och Jakobs Gud hade en plan och han hade lovat och han var trofast. Kanske du vet inte vart du är på väg idag. Vilken skola? Jag måste välja en gymnasieskola. Ingen aning. Vad för slags karriär? Vad ska jag bli när jag blir färdig med skolan? Hur väljer man? Vem är jag egentligen? Ska jag någonsin gifta mig? Hur ska jag veta den rätta personen? Är det någon person? Jag ser inte någon runt omkring mig. Vad är planen här? Mitt äktenskap är inte det som jag hade förväntat mig alls. Eller mitt äktenskap har gått sönder. Det var inte alls min plan. Vart är jag på väg? Ska jag ha detta jobb resten av mitt liv? Är det här meningen? Det här? Jag får inte ens uppskattning på jobbet. Plus jag inte tycker om mitt jobb. Min kropp, och det här kan jag relatera mig till. Min kropp fungerar inte längre som det brukade vara. Och man kan vara rädd för framtiden. Om jag har så mycket ont nu, hur ska jag vara om 10 år? Ska jag ha en smärtsam död? Hur ska det vara? Rädd för framtiden. Kanske du är orolig för dina barn. Det mäktigaste du kan göra är lämna dem det mest värdefulla arvet. Abrahams, Isaks, Jakobs och nu din tro. Det är upp till dem om de vill ta arvet till sig. Och människor har kritiserat, speciellt de som växer upp i kyrkan kan kritisera att ärva en tro. Jag måste ha min egen tro. Okej? Okay? Men att ärva en musikalisk förmåga, det är en ära. Att ärva sånt här, det är någonting fantastiskt. Att ärva en kärlek till kunskap och undervisning, vi betraktar det som en välsignelse. Att ärva en tro är den mäktigaste du kan få. Det gör det inte oäkta, det gör det faktiskt djupare. En starkare grund att stå på. Det är en otrolig gåva. Vad vill man ge i arv? Ateismen till sina barn? Förvirring? Postmodernismen? Eller Abrahams, Isaks, Jakobs och nu din Gud och tro på honom. Vad vill du lämna i arv? Vi ska alla lämna någonting i arv till andra människor. Och ni som inte är kristna, är det bara saker vi ger? Eller bara fina minnen och fina semesterminnen vi har? Eller är det någonting mycket starkare? Just det här arvet av Abrahams, Isaks och Jakobs tro, den ger uthållighet. Det ger beskydd mot bitterhet. Det ger ödmjukhet och medlidande istället för att bli högmodig och elak. Det ger förmågan att förlåta och försona. Den här Guds tron, Abrahams, Isaks och Jakobs tro, ger ett positivt och trosfullt perspektiv, mening med allt som händer i livet. Och till sist, den förvandlar vem som helst till att vara ett verktyg i Guds händer för att föra gott in till mänskligheten. Vi har ett jättefantastiskt exempel av en som har ärvt tro i vår församling. Många. Men en som jag tänker många av oss är tacksamma till är Shane. Det är någon djup i Shane, trots hans ålder, för att han växte upp med föräldrar som är fortfarande trofasta lärjungar till Jesus Kristus. Och från barns ben har blivit undervisat Bibeln och haft ett exempel framför sig. Och det gör inte Shane svagare eller mindre kapabel till att relatera sig till andra människor. Tvärtom. Och han är orubblig, även i den starkaste vind som blåser. Och han har haft utmaningar i sitt liv och i sin hälsa och
massa saker. Men han står fast. Han vet vem han är och vad han har ärvt. Och vad han, om Gud välsignar dem med att föröka sig i deras familj, vad han vill föra vidare som arv till hans barn. Vi har sparkat igång vår predikningsserie. Att förnyas i livets öken. Förhoppningsvis du har fått tröst och du har fått styrka och uthållighet från vad vi har studerat om Josef idag. Ni unga människor, kanske ni har upptäckt hur relevant de här historierna är för våra liv idag. Och jag ber att vi alla längtar efter att få det arv från våra förfäder i Bibeln eller våra föräldrar som är det mest värdefulla. Abrahams, Isaks och Jakobs tro. Och vi vill föra vidare för att förbättra världen, nästa generation. Det viktigaste arvet, den samma tro. Nu ska vi ha en bön tillsammans och medlemmarna i Kristi församling, vi har bett er att förbereda nattvardsgrejer hemma så ni kan ta den. Vi ber tillsammans och sen jag överlämnar er till er tid i nattvard hemma. Ska vi be. Far och Gud, vi är så tacksamma för de här exemplen du har lämnat i ditt ord. Vi är så tacksamma för att de har varit trofasta i flera tusen år för att ge oss ett arv som vi kan hänga vår tro på, Gud. Jag ber att vi ska ha samma övertygelse, samma fast förvisning som Abraham, Isak, Jakob, Josef om dina löften och att de blir våra löften. Precis som om du hade direkt gett dem till oss, Gud. Vi har så stark grund att stå på när vi får det här arvet i våra hjärtan. Det är starkare än någonting annat. Låt den förvandla oss, den här tron på dig, för att bära andens frukter och verkligen bli ett ljus och en lösning till den här mörka värld. Vi tackar dig, Gud, för att Jesus till sist kom ner till jorden, den ultimata uppenbarelse av vem du är, förkroppsligad. Hjälp oss att kunna efterlikna honom mer i våra tankar, i våra ord, i våra handlingar. Och att sprida Jesus kärlek till dem vi bor med och till alla de runt omkring oss som vi kommer i kontakt med. Vi är så tacksamma att vi är förlåtna, att vi har ett hopp och en framtid och någon dag börja evigt liv med dig. Vi tackar dig för denna dag i Jesu namn. Amen. Tack för mig. Ha en fantastisk fortsatt söndag.